Här då så är frågan vad som finns inom den andra parentesen. Jag tittar på svaret, x i kvadrat minus 49. Och här den första parentesen är x minus 7. x i kvadrat, det är kvadraten på första termen. Och 49, det är kvadraten på andra termen. Så det känns ju som att det är konjugatregeln här. Och då borde det stå x plus 7 i den skuggade rutan.